Har du något vettigt att säga? Vad tycker du om dagen? Ja, det har ju till början med alldeles utmärkt demonstrationsväder. Det kan man säga. Sverige åt svenskarna! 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 Ja, det kan ju inte bli bättre faktiskt. Det är fint väder och mycket folk börjar samlas och allting fungerar som det ska. Så att, jag har goda förhoppningar om dagen. Då har vi Dan Eriksson. Har du någonting att säga om talarna i år? Egentligen inte. De är alla talar för sig själva. Vi kommer snart höra Jonas Andersson, partisekreterare, som har ett inledningsanförande innan vi går iväg. Sen kommer vi höra tal av Rebecka Schnorrenberg, Kurt Linusson och partiledare Jakobsson, Stefan Jakobsson. Så det kommer nog bli riktigt bra. Och jag ser fram emot det. Och hittills är det jättebra stämning här. Det är lugnt, inga störningar. Och alla verkar på gott humör och solen skiner över oss som vanligt. Tack så hemskt mycket, Dan.